Det var bra. Det var faktiskt väldigt bra. Eller det vet jag inte om det var bra. Det kändes bra för mig. Ja. Det var som terapi. TV-fabriken den här veckan spelas in på Östermalm. För här finns en av dina filialer, Peter. Ja. Bland annat om din tid på SVT Växjö. Mm-hmm. Jag fick ur mig en massa saker. Och vi pratade om grejer som jag aldrig har pratat om tidigare. Nej, men det har varit lite nästan terapeutiskt. Du borde få betalt för det här. Eller hur? Vi borde ha en sån här fåtölj också. Där har du nästan en terapifåtölj. Nej, så bra det känns. Ja, det här känns bra. Ja. Och sen så har vi också snackat om ditt förlängande liv till Los Angeles. Just det. Mm. Mina otroliga resvanor över Atlanten. How do you say this in Swedish? Men missa inte detta. Om det här och mycket mer med Peter Settman i avsnitt av kolla. Ett nytt avsnitt finns ute nu på Spotify, iTunes och Acast. Jag sitter kvar. Ja, gör det. Ha det bra.